Persson. Fram till Holberg. Gersin sätter fram den där till Broberg. Här är ett bra läge för Örebro. Och det är mål! Örebro reducerar till 1-2. Martin Broberg gör sitt första mål. Aydarovic spelar in bollen och då är det Broberg som gör mål! Vilket mål! Och det är helt otroligt gjort av Broberg. Och bollen i stolpen är mål! Och det är ett nytt mål, det är helt otroligt att den bollen också går i mål. Och Broberg gör sitt andra mål i matchen. Broberg med bra fart. Broberg, hur långt kommer han? Han provar med skott också. I mål! Öppet här inne. Ja visst! 1-0 Örebro! Och självklart är det Martin Broberg av alla som slår till igen. Den speciella målskytten den här hösten. 10:e allsvenska målet.